Allihop. Och välkomna till en ny vlogg. Jag ska göra ett paket till K-market för det ska skickas tillbaks. Så har jag ett paket vid andra posten som jag ska hämta. Och så måste jag få köpa lite supplies tills idag. För att om 5 timmar och 30 minuter ungefär så sitter jag, Thomas, Filippa, Benna och Filip på ett flyg till Stockholm. That's right, för vi ska nämligen till Stockholm och se på Swedish House Mafia som är imorgon. Men vi ska stanna i Stockholm 2 nätter. Ja, jag tänkte ni får följa med. Men som sagt, först till posten. Alltså det är så otroligt kallt idag. Ser ni, bilmätaren visar som 1 grad. Takatalvi. Yes. Det är dit vi ska. Like a plastic bag drifting to the wind. Alltså jag skulle vara en riktig youtuber och ställa er liksom så att jag filmar mot dörren så ni skulle som se när jag går in och kommer ut. Det gick bra. Nu, next destination. Sitter i grottan, I think. Jag läste just upp en nyhet att de har fångat räkor i Storbritannien ute på landsbygden. I samtliga av räkorna fanns det spår av kokain, vilket var synnerligen konstigt. Det var en person som skickade in och kommenterade på WhatsApp. Jag har alltid tänkt att det var snapsen, men nu vet man ju att det är räkorna. Nåja. Nu är då frågan, ska man för först och handla och sen till posten? Eller andra vägen? Jag tror kanske det blir posten först. Jo. Det är ett paket från Naked som jag ska hämta. Nu då mot butiken. Nå ja. Nu var alla ärenden check gjorda. Så nu ska jag få tillbaks hem. Och så ska jag börja packa. Och jag kan ha en liten så här haul för er. För jag kommer hem. Ja, nu är jag här uppe på vår vind. Alltså jag tycker det är så jäkla läskigt här. Men jag tycker typ alla vindar är läskiga. Och vi bor ju som högst upp i det här huset. Och man hör jätteofta som fotsteg härifrån. Och som så det jag är nog säkert någon som är här typ till sitt förråd. Men det brukar vara ganska konstiga tider ibland. Så är så det. Vad gör någon uppe på förrådet?
typ klockan 11 en kväll. Men här är vår kappsäck. Nu ja hörni, ska vi ha en liten haul? All right. Men först köpte jag korta sockor. Så köpte jag sån här en liters minigrippåsar. För att man ska ju som ha all vätska i det här, då man har handbagage. Och ja, jag vet att det brukar finnas på flygfält, men Vasa flygfält räknar jag typ inte som ett flygfält. Så det kan nog bra vara att inte de har där. Så köpte jag torrshampoo, en sån här liten. Och så köpte jag Super Stay Matte Ink från Maybelline. Och jag har alltid velat ha det här, som Seductress nummer 65. Det doftar typ chinoski. Och så behöver jag faktiskt en ny foundation. Och jag har hört mycket bra om den här Rimmel Lasting Radiance Anti-Pollution Foundation. En sån här väldigt glowy foundation har jag hört. Så den här ska vara kul till test. Så här var som här från City Market. Sen så hade jag också beställt någonting från Naked. Jag har alltså beställt en BH. Vi ska se hur han ser ut. Jag har aldrig beställt en BH för. Men alltså det är så svårt att hitta snygga BH tycker jag. Jag har som ändå inte så superstora pattar som så här. Nej men så de här BH:erna som finns på såna plus size sidor är någonting som inte jag kan använda. Men alltså han är så fin. Och sen en t-skjorta som här står I love myself på. Och han är vit. Och han har så fint sån här tryck. Sådär. För prov den här behån då och se om det passar. Men jag tror han är lite genomskinlig för att ni ska få se. Tada! When you are packing, it's a mess. Nu ska vi se då om vi får plats här i min väska. Ett tips, ni ska rulla allting ni tar med er. Ta mindre rum då. Sådär ja. Kanske jag behöver ha med någon BH också. Sockorna. Där. BRB. Ska inte BH. Thomas kom hem hörni. Men ja. Nu har jag kläderna packat. Så nu återstår det att se hur mycket du får plats med i en sån här påse. Ett tips, spar sån här små tester som ni får. Här har jag en mini dagkräm, en liten parfym och en liten nattkräm. Ja, nu börjar jag vara packat och klar. Så här blev det alltså till se ut. Paletter, sminkborstar, alla vätskor. Och här är mina kläder. Så tänkte jag att jag tar den här magväskan och sätter dit det som jag vill ha tillgång till smidigt på planet. Nu börjar vi vara redo. Och här är min flygplansoutfit. This is me. And allt är packat.
och klart. Och vi ska snart gå dit. I det huset. För där är vår skyss. Skyss. Vår skyss. Vår skyss. Och jag har på mig det här läppstiftet nu. Från Maybelline. Men ja. Jag tror att det här som jag filmar idag får bli en vlogg. Och så följer nästa vlogg oss i Stockholm. Vad har vi valt för platsen? Vad är det som har du valt? Ja, hörni. Nu börjar vi vara på flyget. Och jag tror faktiskt att jag ska avsluta den här vloggen här. Och så är nästa vlogg då vi är i Stockholm. Men tusen tack för att ni har tittat. Vill ni följa med på Stockholmsresor så ska ni se till att prenumerera och trycka på handen klockan så ni inte missar då kommer upp en ny vlogg. Och så, ses vi. Hejdå!